Jag var lite förvånad att beskedet kom så här snabbt. Jag kanske hade trott att det skulle dröja åtminstone över att en ny regering hade bildats och att den regeringen i så fall hade lämnat den första budgeten. För fram tills dess vet vi ju inte vem som kommer att vara statsminister när riksdagen öppnar. Vi tror att det är Löfven. Det är väl han som rimligen får det första uppdraget. Men givet det parlamentariska läget kan man ju faktiskt inte säga hur det blir. Är det ett misstag att han avgick så snabbt? Man kan väl konstatera att Socialdemokraterna och Miljöpartiet ihop är mindre än alliansen i antal mandat räknat i riksdagen. Och det kan ha varit något av ett misstag att avgå så snabbt. Det kan man argumentera för. Men jag kan förstå det på det personliga planet. För det är klart att ha varit partiledare i 10 år, vunnit 2 val, det är rätt unikt. Och det finns ju en gräns för hur mycket man orkar. För det finns ju ingen möjlighet att han kan komma tillbaka igen. Nej, det tror jag inte. Det är väl i någon mening naturligt att avgå under det kommande året i alla fall. Och lämna rum för nya krafter. Därför är det klart att det sliter att vara både partiledare och statsminister under så lång tid. Och det kan behövas lite nytt blod säkert också.